Välkomna hit till den blå tråden som är alltså ekologigruppens webbinarium som då handlar om den här blåa tråden som är att vi ska se till att vatten finns som en tråd genom all samhällsplanering och all grönplanering som finns. Och varför just hur det är så, vi vet ju alla hur livsviktigt det är med vattnet. Utan vatten så är det inget liv överhuvudtaget. Så det behövs ju finnas runt omkring oss som ett kontinuerligt, pulserande, ständigt flöde. Och vi har ju alla säkert suttit i mellanstadiet och ritat de här enkla, som är så grundläggande, vattnets kretslopp med molnen. Så droppar den ner på marken och så ner i havet eller upp i träd och så upp igen. Och så enkelt, så grundläggande är det. Och det borde ju vara så att vi inte skulle behöva tänka så mycket mer på det. Men det har ju alla en sommar i minnena där de första tiden var så skönt, underbart, strålande varmt och vi doppade i havet. Men våra växter och planter runt omkring oss i både trädgårdar och parker och på våra åkrar gulnade allt mer och mer. Och sen dröjde det några veckor och sen kom regnet. Det är ett enormt skyfall som skapade väldigt mycket problem och konsekvenser, dyra konsekvenser på gator och i byggnader och även då jordbruket har blivit väldigt drabbat av de konsekvenserna. Så trots att det är så enkelt egentligen så är det väldigt, väldigt mycket som man behöver tänka på. Och det kommer då Mimmi och Tette guida oss igenom. Jag måste hoppa tillbaka så klickar du åt mig. Ja. Det är nämligen så här att det här är ju en tre stycken delar. Vi har hållit på med ett webbinarium som började i maj i år. Så då handlade det om träskens artrika klimatinsats som kolinlagring och biodiversitet i våra marker. Och sen är det ju då dagens tema som vi kallar för då vatten, våtmarker och våtparker. Den mångfunktionella funktionen. Och då för att vi ska kunna se hur vattnet jobbar. Ska vi se om vi kan gå vidare till den här. Där, oj, nu. Ja, där hade vi den. Nu hoppar den lite grann. Jag ber om ursäkt för strulet. Nu ska jag sätta sig. Ja, nummer två här handlar då om att skapa plats för vattnet. Och vi kommer att prata om både om landsbygden och i staden. Och om dess utmaningar och förutsättningar och varför vi gör det. Sen kommer vi ha ett senare höst också. Så håll utkik efter det som handlar om den grönblå processen. För hur man planerar in vatten i den både gröna och den grå infrastrukturen som vi kommer att behöva. Och den blå tråden är alltså en förlängning av Artpodden som jag verkligen varmt kan rekommendera. Det är Emma Holmberg som har guidat oss igenom, inte mindre, nu har vi kommit upp till 31 olika poddavsnitt med fantastiska berättelser om våra arter, om den mångfald som finns, där hon har intervjuat fantastiska personer, både forskare och författare. Så jag kan varmt rekommendera det. Där har vi då bland annat den första där som ni ser om varför bolandin, varför vi har så få, relativt få våtmarker i Sverige. Spagnum som alltså är vitmassan som är en klimathjälte för den kolinlagring som den sker. Och rika kär och luriga orkidéer, mycket intressanta samtal från Gotland blev vi guidade igenom. Och det sista handlar om på myren där man också får en avsnitt av Thomas Bannerhed. På de berättelser och om kulturen som är väg in i naturen. Så, men dagen, våtmarker och våtparker. Och lite kort, bara vilka vi är, det ska vi berätta om mer om det. Jag började bara prata om det. Engagerad av det här, så kommer Tette mer prata om hur man skapar plats för vatten i landsbygden. Kommer Mimmi prata mer om vilken plats man skapar för vatten i staden. Sen så har vi några intressanta exempel som jag tror att många av er är sugna på att se. Och sen har vi frågor
Och vi har, kan också säga att det finns då i den här, så kan ni ställa frågor. Questions står det på den som jag har. Och vi ska försöka kunna besvara de frågorna. Vi har tid i slutet, och är det så att vi inte hinner med att besvara alla frågor under det här seminariet, så kommer vi också ha under en blogg som vi kommer prata om. Och så allt det här spelas in och finns då på en YouTube-kanal. Så den kommer komma ut om några dagar. Så, vilka fantastiska kollegor är det jag har med mig? Jo, det är Tette Ahlström, naturgeolog på vattenplaneringen. Stort engagemang kring vattenfrågorna. Och varför är det så viktigt, Tette? Jo, jag är ju geograf i botten och har jobbat med de här frågorna i typ 30 år eller något. Och framförallt hur allting hänger ihop i landskapet med transporter och processer och så. Har lett mig till att jag har jobbat mycket med avrinningsområden, med samverkan, med anläggning av våtmarker. Så att jag brinner verkligen för det här med vatten och förståelsen för vatten i landskapet. Så det kommer jag att prata mer om. Mm. Och ja, Mimmi. Nu kommer jag tillbaka här. Lite logistiska problem här. Ja, varför jag som landskapsarkitekt tycker att det är viktigt med dagvatten och sjöfall. Det finns otroligt mycket. Jag upplever att ju mer jag jobbar som landskapsarkitekt, ju viktigare tycker jag att vattnet är. Det är en sån otroligt viktig byggsten. Både för att det ger förutsättningar för allt grönt, men också kan det orsaka stora problem. Och just nu så ser vi ju att vi behöver jobba med klimatanpassning. Och här ser jag att vi som landskapsarkitekter kan bidra väldigt mycket. Mm. Det gör ni verkligen. Tack för det. Och vem är jag då? Som inte ens har sagt mitt namn. Åsa Kien heter jag och jobbar som hållbarhetsstrateg. Och i botten så är jag markväxtagronom. Så att det som jag känner att det är att bidra med att förståelsen för att liksom vatten behövs ju för allt, som vi pratar om också. Och det systemet som vi behöver leva i ett liksom samspel med de lagar som naturen ger oss. Speciellt när de kanske rätt som de kommer att göra ännu mer framöver. Så att det... Och nu skulle jag vilja hoppa vidare då till Tette. Som berättar hur man skapar vatten i landskapet. Så varför? Tack så mycket. Ja, jag har som sagt jobbat med att skapa olika sorters vatten i landskapet rätt länge. Tillsammans med till exempel Kävlingåns vattenråd här nere i Skåne. Och det tänker jag berätta lite mer om helt enkelt. Ska se om det går bra att klicka fram här. Annars så får Åsa hjälpa mig. Här. Kan du ta mig framåt, Åsa? Jag kan börja prata. Ja, nu kom det. För mig så handlar vatten i landskapet mycket om att lugna ner vattnet. Om man så sen i de här lugna vattnen kallar det för våtmarker, för dammar, för svämplan och så vidare. För mig spelar det inte så stor roll, utan det handlar om att skapa plats för vatten i landskapet. Och då händer det en massa grejer när vattnet får lugna ner sig. Nästa. Lite skräck är det. Så här kommer vi till en liten prototyp damm kan man säga. Är rätt ful, men det är inte det som är grejen. Utan här kommer det in vatten i ett rör och så åker det ut igen. Men när vattnet får lugna ner sig och man får en uppehållstid i den här vattenmassan så tas till exempel näring om hand genom sedimentation och denitrifikation. Vi får ett visst upptag av näring i växterna. Och så fort man har skapat ett vatten av något slag så kommer den biologiska mångfalden som trivs där dit. Det har vi sett mycket exempel på och vi har också gjort inventeringar. Man behöver inte plantera in några djur och växter för de hittar dit av sig själva. En annan sak som kan fungera bra i de här miljöerna, det är om man att jobba med flödesdämpning. Det vill säga när man har höga flöden så ska vattnet kunna stiga och bevaras en stund här. Men som det här, den här dammen är konstruerad nu så rinner ju vattnet rakt igenom. Det finns liksom ingen buffertvolym.
Så då måste man hitta på några sådana här tekniska lösningar. Jag går inte in på detaljer, men om man lyckas med det och släpper ut lite vatten i taget så kan man få en flödesdämpning som om man trixar lite till med det kan bli bevattningsvolym till lantbrukarna som verkligen behöver det. Och dessutom när vattnet får stå till och lugna ner sig så får man en infiltration till grundvattnet och en påfyllnad av grundvattnets lager. Och det behöver vi ju också nu när vi har så stora fluktuationer mellan vått och torrt. Nu kommer jag inte vidare här igen. Nu kommer jag vidare. Ja. Men jag skulle vilja börja med det stora geografiska perspektivet. För det är ju där jag hör hemma. Och det här är då ett avrinningsområde. Och ett avrinningsområde betyder att det är vatten som regnar ner på det här området. Flyter neråt. Det är liksom topografin, höjderna som sätter delarna för det här området. Och avrinningsområdet är den viktigaste enheten för vatten man planerar i landskapet. Och vatten i landskapet det tar ju inte hänsyn till förvaltningsgränser, kommungränser, länsgränser och så vidare. Utan det flyter ju på sin egen plats och samlas så fort det har blivit lite mycket som kommer till ett ställe. Så att det är jätteviktigt att ha med sig det här att vatten på en specifik plats kommer alltid någonstans ifrån. Det är olika mängder som kommer beroende på hur stor tillrinningen är. Och det rinner alltid vidare till någon annan så småningom. Och därför så är det ju jätteviktigt att man inom de här avrinningsområdena samarbetar på något sätt. Det kan vara i ett vattenråd till exempel. Som jag har jobbat mycket med och som börjar poppa upp nu i och med vattendirektivet. Och de är jätteviktiga för att samordna olika aktörer, kommuner, lantbruk, andra som har med vatten att göra i de här avrinningsområdena. Vi måste prata med varandra över vatten eller inom vattengränserna. Och då kan man få fram ett bra samarbete. Att till exempel den mark som är längre upp i avrinningsområdet kan hjälpa till att fördröja. Så att när vattnet samlas längst ner så blir det inte så blött i någons källare. Så stad och land kan verkligen samverka kring det här. Och det är en sak som vi kan utveckla mycket mer än vad vi har gjort idag. Jag upplever att det är rätt så täta skott mellan stad och land när det gäller vatten. Och här måste vi hitta former, strategier, styrmedel och så vidare. Så det här är någonting vi kan jobba med. Vi ska också ta med det här med hur flödena fungerar i ett landskap. Och med landskap så menar jag ju att det är olika sorters markanvändning. Det börjar alltid med att det regnar. Och nu för tiden så är ju regnen lite mer opålitliga. Det är högre intensitet och det är längre perioder av torka och väta och så vidare. Och när det då regnar inom till exempel en stad så tas ju inte det här vattnet, det får inte plats någonstans. Så det rinner av väldigt fort och skapar väldigt höga flöden, mycket vatten som kommer på en gång. Men det går rätt så snabbt över. I jordbrukslandskapet så är det utdikat, dränerat och det går också lite fortare. Men inte riktigt lika fort som i naturområden. Så man kan säga... är det landskap som vi hade tidigare innan, typ för 200 år sedan, innan tätorterna och vägar och allting vecklade ut sig över landet. Och det fanns en mycket större kapacitet i landskapet att ta hand om vattnet. Så att vi behöver jobba i alla de här olika typerna av markanvändningsområden kan man säga. Så vi undviker det här att det blir för torrt ibland. Så fisk och annat inte har något vatten i sina vattendrag eller för blött ibland så att åkrarna där vi behöver odla våran mat blir sabbade. Så varför kan det vara svårt då att skapa de här vattnen i landskapen? Ja, det är ju så och det pratas det ju mycket om att våtmarker har dikats ut och vi har sänkt vattennivåerna, ytvattennivåerna i landskapet. Och det gör ju att det är lite svårt att få tag på det här vattnet. Och här är ett exempel då ifrån en delvis restaurerad våtmark utanför Hörby i Skåne. Och förutsättningarna här är då att
Här har vi ett 3 meter djupt dike, det vill säga vattnet rinner ända här nere. Och hur skulle vi då göra för att få in det på den här marken? För det är väldigt platt runt omkring. Ja, om vi hade dämt här, som man pratar mycket om för att återskapa ett mycket större våtmarksområde, då hade ju vi dämt över åkermark, vi hade dämt upp i ett samhälle som har anpassat sig till de nya vattennivåerna här längre uppströms Askeröd. Så det var inte tal om att göra det, utan vi måste helt enkelt hitta andra lösningar. Och i det här fallet så hade vi sån tur att vi kunde liksom hämta vattnet på en högre nivå. Om ni tänker er att det kommer ett vattenfall härifrån, men så tar man och hämtar vattnet precis på krönet. Och sen så ledde vi det i en ledning under det här djupa diket. Och med trycket då, Archimedes princip, så trycks det upp på andra sidan. Hade vi inte haft den här möjligheten och varit tvungna att gräva ner och hämta vatten i det här djupa diket, då hade vi ju fått schakta först 2 meter eller någonting ner på den här marken för att överhuvudtaget få in något vatten utan att dämma på någonting annat. Och det är det här som är lite trixigt. En annan sak som det här projektet symboliserar, det är det att i jordbrukslandskapet så är den mesta marken privatägd. Så alla åtgärder måste ske på frivillig grund. Och i det här fallet så ni ser det vatten här borta och det är vatten här, men här är inget vatten. Nej, för den markägaren, jag hade kollegor som la ner flera tiotals timmar på förhandlingar, men så det gick inte. Så här var den här dykarledningen tvungen att fortsätta då, under diket och så en liten bit på andra sidan och så tillbaka igen. Så att platsens förutsättningar är avgörande, markägarnas välvilja är väldigt avgörande. Och man får trixa och fixa lite för att få ordning på det. Ofta så får vi ju gräva oss ner till vattnets nya nivåer i landskapet. Och här är ett exempel på ett tidigare djupt typiskt jordbruksdike, sådär 1,5 meter djupt ungefär. Där vi då har genom att schakta, kan man säga, ner till vattnet återskapat det landskap som en gång fanns, fast vi får liksom gräva oss ner till det och skapa en, varför blir det så nu då? Ja, vi får gräva oss ner till och återskapa den här ådalen som vi hade innan. Och här är också ett exempel på det här tillrinningsområde, avrinningsområde på ungefär 200 hektar. Och hit ni ser att ibland så är det inte så himla mycket vatten. Det här är kanske det vattenflöde som är, ja, en tredjedel av året eller något sånt. Medan det här då är när det rinner riktigt mycket och det kanske sker en vecka om året. Men vi måste ju ha plats för de här höga flödena också. Så att vattnet får lugna ner sig, stanna upp och olika processer kan hålla på och hjälpa oss. Så att sammanfattningsvis, det är viktigt att skapa samarbeten utanför förvaltningsgränserna, till exempel med vattenråd. Viktigt att tänka på att vattnet som planeringselement är klurigt för att det varierar väldigt mycket i tid och på en speciell plats. Så att det är viktigt att reservera platserna där vattnet bäst kan tas om hand tidigt i planeringsprocessen, för annars blir det dyrt om man ska flytta på vattnet. Då får man alltid gräva en himla massa. Och sen det här med att större delen av marken i landskapet utanför staden är privatägd. Vi måste hitta styrmedel, vi måste hitta metoder för att de som odlar marken vill avsätta mark för vatten. För det är inte självklart, vi behöver ju marken för att odla också. Och det sänkta ytvattnet i landskapet, ja, det försvårar det här med att anlägga våtmarker och dammar. För hela landskapet, vägtrummor, dagvatten, allting är anpassat till den här nivån. Och går vi in och dämmer i de här systemen så funkar det inte, helt enkelt. Nu tror jag det är Mimis tur att ta över. Ja, precis. Då har Tette här förklarat lite om hur det är på jordbruksmark och vattnet i landskapet är stort. Och i staden så är ju i mångt och mycket samma. Det handlar fortfarande om att förstå hur vattnet rinner i vårt landskap och vad som krävs för att vi ska kunna hantera vattnet. Men, nu ska vi se här. Där kom vi fram. Men vi har ju en skillnad och
det är precis som Tette var inne på här med avrinningen. Och här är då ett exempel på hur det ser ut i stan och hur det ser ut i naturen eller på grönytor. Är vi inne i den tätaste staden, då rinner ju vattnet till stor del över tak och hårdgjorda ytor. Det rinner vidare i systemet. Det är väldigt lite som stannar upp. Man brukar prata om uppehållstid. Är vi då i naturen eller en grönyta, då är det mycket mer vatten som fastnar i vegetationen på olika sätt. Avdunstar, infiltrerar i marken. Så därför har man då en längre uppehållstid. Vattnet stannar upp lite längre. Och det är ju då en av de stora anledningarna till varför vi behöver hantera vattnet mer i städerna och varför det ställer till större problem. Och det här är någonting som jag alltid vill poängtera. Det gäller att ha koll på lågpunkterna. Det gäller att förstå höjdförhållandena. Det gäller att tänka på var i landskapet är man när man jobbar med skyfall och dagvatten. Vatten rinner alltid nedåt. Man kan tycka att det är väldigt basalt, men det kan tappas bort på vägen i planering och gestaltningsprocesser. Och allt vatten tar vägen någonstans. Det är inget vatten som försvinner spårlöst, utan vi behöver hantera allt vatten. Och i våra städer, ledningssystemen räcker inte till. Ska visa här på ett exempel. Ska vi se. Här. I augusti 2014 så kom det ett skyfall till Malmö. Och det var flera stycken fastighetsägare för stora skador på sina hus. Och ledningsnätet för dagvatten i Malmö motsvarar volymen av 3 ton torso. Skyfallet i sin tur då motsvarade 53 ton torso. Så att vi hade 50 ton torso med vatten som inte fick plats i ledningarna. Det var tvungen att rinna iväg någon annanstans. Och den då och förstörde bebyggelse. Och det här blir ju bara värre. Här är ett litet klipp av allt jag hittade på nätet på en snabb googling. Vi har ju sett Hans här i sommar med de kommande klimatförändringarna. Och som vi redan nu märker att de här skyfallen kommer tätare och tätare. Och inte minst, jag tänker att vi pratar ju om ekologiska värden och sociala värden, men inte minst så kommer det här kosta pengar om vi inte gör någonting. Om vi inte jobbar med de här frågorna aktivt. Och vad kan man då göra? Vi jobbar väldigt mycket med naturbaserade lösningar. Det vill säga att man jobbar med ekosystemtjänster, man jobbar med hur naturen fungerar och utgår från det. Och i staden så har vi ju ofta ont om utrymme. Så därför behöver man jobba med många bäckar små. Här är ett liksom lite axplock av olika lösningar som finns. Jag kommer inte gå in på dem, vi har inte den tiden. Men genomsläppliga ytor, regnbäddar, multifunktionella ytor, gatuträd, skelettjordar, dammar, biotoptak och svackdiken. Det finns väldigt många olika lösningar. Och det är platsen, vad har man för utrymme? Vad har man för behov? Är det rening eller fördröjning som är det viktigaste? Och vad har man för skötsel? Hur stora resurser har man för skötsel? Vad har man för förutsättningar för att föra vidare information om skötsel? Ha en kontinuerlig skötsel? Och sen igen, det här kan liksom inte upprepas tillräckligt många gånger. Höjdsättning och nivåer är alltid det viktigaste. Det spelar ingen roll vad man har för dagvattenlösning om inte vattnet rinner dit. Och när man jobbar med naturbaserade lösningar så kan man egentligen säga att blått är lika med grönt. Dagvatten och skyfallshantering är ett starkt argument för varför vi behöver grönskan i våra städer. I gatorummen, på torg, i de här hårdgjorda ytorna. Varje grönyta räknas för att hjälpa till med de här ekosystemtjänsterna. Och när vi jobbar med de här typen av lösningar så är det inte bara vatten, utan det blir också biologisk mångfald. Eller blir. Vi kan bidra med biologisk mångfald
om man tänker till lite när man gestaltar och när man projekterar det här. Här är också ett axplock av allt man kan tänka på. Här jobbar ju vi landskapsarkitekter på ekologigruppen ofta tillsammans med våra kollegor som är ekologer och biologer. Tänka på variationen när man jobbar med dammar och våtmarker, ja, även när man jobbar med regnbäddar. I växter, i substrat, ska man ha gris, ska man ha sand, död ved, pollinering. Tänka på att ha blommor som blommar en stor del av säsongen, olika blomformer. Mycket inhemskt material för att locka olika typer av insekter. Skugga vattenytan är också någonting som bidrar till biologisk mångfald. Så jobbar man med dammar och våtmarker och tänka på att plantera träd och buskar. Är det någon som försöker säga någonting? Eller är det någon som har bara glömt att mjuta sig? Nej. Och sen bevarad vegetation. Att utgå ifrån vad som redan finns på platsen. Till exempel stora gamla träd bidrar väldigt mycket till den biologiska mångfalden. Så om det är möjligt att anpassa åtgärden efter att kunna behålla de här strukturerna. Och sen flacka slänter bidrar också till biologisk mångfald. Och är också en fördel när man tänker barnsäkerhet. Att det ska vara lätt att ta sig i och ur. Eller främst ur. Nu ska vi se. Alltså, nu får du hjälpa mig här och ta nästa slide. Så, nu gick det lite fort. Ja, och utöver då biologisk mångfald. Det här är ju liksom som landskapsarkitekt. Att tänka på alla olika aspekter att hitta de här multifunktionella lösningarna. Så kan vi ju bidra då med kulturella ekosystemtjänster. Alltså, här är också ett litet axplock då på vad man kan tänka på. Att tillgängliggöra. Här är ett exempel på hur man jobbar med spång för att kunna komma nära vattnet, kunna röra sig kring vattnet. Lek och naturpedagogik. Här är ett exempel från Sandby som jag kommer prata lite mer om senare. Med stenar som barnen kan hoppa på för att komma nära vattnet. Jobba med multifunktionella ytor. Här har vi ett torg som vi har gestaltat där man har grönytor för fördröjning och rening som kan täckas över när man har större evenemang och behöver större hårdgjorda ytor. Att synliggöra vattnet på olika sätt, att få allmänheten att förstå det här som Åsa var inne på med vattnets kretslopp och hur viktigt det är att vi tar hand om vattnet i vårt landskap. Och social samvaro. Kan man göra en samlingsplats i form av en brygga, få möjlighet att komma nära vattnet på olika sätt. Vad ska man då tänka på? Här är en liten kort lista. Fördröjning och rening. Behov av prioritering och volymer. Det är inte alltid man kan maxa både fördröjning och rening och estetiska värden och rekreation. Utan man behöver fundera på vad är viktigast just på denna platsen. Och som landskapsarkitekt så samarbetar jag med andra kompetenser ofta som hjälper till att räkna på volymer och så vidare. Hyttförhållanden igen. Jag kan inte nog poängtera det. Grönstrukturen, hur kopplar vi an till arter i omgivningen, spridningssamband och så vidare. Som landskapsarkitekt så vill jag gärna också få in människan i det hela. Hur används platsen idag? Och hur kommer den användas i framtiden? Och hur kan man skapa mervärden? Kan man tänka multifunktionellt? Kan man få in något lekfullt, något rofyllt, pedagogiskt, lummigt? Ja, man kan fortsätta. Och återigen, resurser och kunskap för skötsel. Hur kan man drifta det här långsiktigt? Ja, här kommer ett skötexempel. Så då lämnar jag över till Tetta här igen. Mm, får vi se hur det går med klickandet. Nu har jag klickat. Nej. Ja, hur som helst. Kan du klicka, Åsa? Så ska vi ta oss till Skåne och ett exempel på en stor våtmark som vi just har anlagt där. Som ligger utanför en tätort som heter Södra Sandby, Lunds kommun. Varför går inte detta? Nu kom den. Där har ni den. Och den här bilden visar ju att den ligger rätt så nära Södra Sandby. Den är ungefär, det här är en bild från när den var under konstruktion och inte påfylld ännu. Jag
kommer inte att säga så mycket detaljer kring det här, mer än att det har varit mycket samarbete med olika personer på kommunen. Marken ägs av Lunds kommun och det har varit, ekologigruppen har jobbat på uppdrag av Kävlingåns vattenråd och genomfört det här. Också mycket samarbete med Lunds kommun och andra. För i det här projektet så har vi också lagt in rätt mycket då, eller det har blivit ett gestaltningsprojekt också eftersom det var så nära Sandby. Så att det här har varit en målbild som gav inspiration och drivkraft. Och resultatet ser vi här med samlingspunkter och olika biologiska inslag. Men istället för att jag babblar på om det här nu så ska vi ta med er ut i verkligheten. Och då ska jag fortsätta prata om den här våtmarken och förklara lite. Hej! Nu har ni kommit till platsen för anläggningen av våtmarken vid Södra Sandby. Och där jag står idag så var det då tidigare ett stort djupt dike, kanske 1,5-2 meter djupt. Idag går det ett rör här. Men det som är det viktiga här, det är att utgångspunkten var att vi hade ett dagvatten, stort rör som kom in i bortre änden av där jag pekar dit. Så rinner det fortfarande ungefär 25 hektar dagvatten från Södra Sandby tätort och ungefär 75-80 hektar från jordbruksmarken ovanför här. Så att ungefär 100 hektar avvattnas hit. Så det är rätt så bra vattenflöde. Och 2017 tror jag att jag på uppdraget av Kävlingåns vattenråd var ute här och letade efter bra lägen, framförallt till några lantbrukare som bor längre ner och ville ha bevattningsdammar. Men där var problemet att vattnet var så långt ner så att om de skulle få en bevattningsvolym så var man tvungen att schakta jättemycket. Och då började jag titta uppströms, för det man letar efter när man letar efter bra lägen för våtmarken, det är just ställen där det kan falla, där vattnet faller. Alltså ett dike lutar. Så att man kan hämta vattnet här uppe och leda det in till ett lägre område längre ner. Och i det här fallet då, så är det så att där kulverten kommer in där bort 4,6 meter över havet. Och här bakom oss då så börjar det här våtmarkssystemet med en dagvattendamm. För i det här projektet som då pågick typ mellan 2018 och fram till nu 2023 när det har invigts, så dockade det in en dagvattendamm här som Skånska Via Syd anlade. Så den börjar alltihopa med, och här tas då sediment ifrån dagvatten och annat upp och de har en möjlighet att schakta ut det. Men jag tänker att vi pratar lite mer om hur anläggningen fungerar sen. Nu har ni sett dagvattendammen och inloppet på den här långa rörledningen som är lagd ifrån ursprunget till det här djupa diket. Resten av det djupa diket, det gick rakt fram här och i en sväng bort till där skogen till slut. Och jag tänkte att vi skulle gå dit nu och se hur det ser ut där. Nu har vi kommit till punkten där det gamla diket som tidigare kom här. Fortsätta och sticka iväg åt det hållet. Och från och med här så har det här diket väldigt dåligt fall. Det vill säga det kanske är någonstans liksom en halv meter på, ja jag vet inte, men det är liksom nere på en promille någonting sånt där, för ni er som förstår det. Och här, nu ska jag tjuvläsa här, så ligger botten på ungefär 22 meter, 22,10 har vi mätt in det till. Och där uppe så hade vi ju 24,6, det vill säga nu befinner vi oss ju ungefär 2,5 meter, alltså botten på vattendraget eller ifrån vattengången på röret där uppe. Den skillnaden är 2,5 meter. Och varför spelar det så stor roll då? Jo, för om ni tänker er att det här är ju egentligen ett rätt så normalt jordbruksdike. Och skulle vi ta in vatten härifrån så för att skapa en våtmark,
liksom precis på andra sidan här. Då hade vi först behövt gräva typ vad det nu kan vara, ja, 1,5 meter. Och sen gräva för själva vattenvolymen. Så det blir en himla massa schakt. Och när det gäller det här med att anlägga våtmarker så är det ju det som kostar. Förutom projektering och allting. Men den största kostnaden är att flytta på jorden. Och det är sällan man kommer ifrån det i det här landskapet som vi har nu. För att i princip allt vatten är stoppat ner i marken 1,5 meter lägre än vad det var innan vi började dyka ut. Och det gäller ju inte bara jordbruksdiken, utan det gäller ju också till exempel dagvatten och sandvik. De ledningarna är också på den nivån. Så vi kunde inte ta in allt dagvatten från sandvik, utan här någonstans så kommer det ut ytterligare en ledning med dagvatten som inte kunde leda in. Den låg ju så djupt. Så om vi hade liksom lett in den i anläggningen som vattenytan ligger betydligt högre. Så här, det är ju den punkten till exempel som vattenytan. Så här gjorde vi valet att för och på inte allt för höga kostnader. Så, och för att vi kunde hämta vatten från högre så gjorde vi det. Och sen var det så tydligt att dit vi ska gå sen så var marken betydligt lägre. Så att genom att göra ett inloppsdike fram till den stora våtmarken så kunde vi leda vattnet på med en mycket lägre fallhöjd än vad det hade varit annars. Och på så vis tjäna in. Alltså jag räknade på det. Det måste vara liksom. Jag menar, hade vi tagit ett kik härifrån så hade det liksom 2,5 meters mer schakt på 5 hektar. Det blir rätt mycket kubik. Alltså det blir över 100 000 kubik till. Och i det här fallet så har vi schaktat kanske, ja men uppemot 26-27 000 kubik från själva våtmarken. Sen har vi tagit hand om det, så omhändertagandet var kanske 50 000 kubik totalt. Men det är det här som är det viktiga när man ska planera vatten i dagens landskap. Man måste tänka först på var har jag vattnet i förhållande till den markytan som jag vill ta hand om det på. Oavsett om det är inne i en tätort där vi har dagvattenledningar eller om det är så här ute på landsbygden. Så leta efter fall, möjligheter att avleda vattnet. Och det är inte alltid det går. Så det andra som är viktigt är att det finns en tillgänglighetsenorm för det här vattnet. Är du inne i stan så får du ju titta på dagvattenledningar och så vidare. Och är du i jordbrukslandskapet så måste du också hålla på. Är det bara 10 hektar så kommer det ju rinna fruktansvärt lite vatten eller inget vatten alls som sommartid till exempel. Och då blir det ju ingen vattenstege. Så de två sakerna vill jag ta med. Här har vi kommit till en utsiktsplats i den här stora båtmarken som Mimmi har designat, ritat ritningar med hjälp av Stina som har gjort en idéskiss. Är du nöjd, Mimmi? Det tycker jag. Det här blev en jättehärlig plats som Sandegårdarna och andra tillresta möjligtvis kan sätta sig ner och blicka ut över vattnet. Vattenkontakt är alltid populärt och det bästa med sådana här platser tycker jag är när man kan kombinera det här med vattenrening och flödesreglering. Men också platser som tilltalar människor och där vi får möjlighet att lära oss mer om naturen. Och här har vi ju de här sex fågelbryggorna. Vi måste ju visa den fina designen här också med små runda stubbar som man kan sitta på. Och här är ju tanken att det ska vara för det ska vara något lite lekfullt där barnen kan slåsa ner på lite gröva stubbar. Det finns lite mer tillgängligt när man har ett ryggstöd i ryggen som också fungerar lite som vindskydd. Och då man blir lite skyddad från gångvägen som går här utanför. Och här har vi också lite, det här är ett av Stinas idéer med små kikhål där man kan både titta ut över vattnet om man kommer från andra hållet och man då när man sitter här också får en känsla för vad som händer lite bakom ryggen på en. Och sen har vi en kant där man kan
sätta sig och om man är lite modig kanske känna på vattnet, kanske stoppa ner en tå. Eller om man kanske har en hår. Vi har en hårmistran lite längre bort också där man kan se vad det finns för spännande bottenfärorna. Vi har ju lite andra exempel som vi har jobbat med. Sandby jobbade jag och Tette tillsammans. Här är ett annat exempel som är lite äldre, kyrkparken, som främst mina kollegor innan mig på ekologigruppen har jobbat med, men jag har jobbat med lite tillägg. Och det är en stor park i 5 hektar i Järfälla vid Barkarbystaden. Och det är då Barkarbystaden, ett stort stadsutvecklingsprojekt, deras stadspark, som anlades 2013. Om jag minns årtalen rätt, och som sagt sen har vi på ekologigruppen kommit med lite tillägg efterhand. Den anlades i början av utbyggnaden av den här stadsdelen i Järfälla. Just för att redan i förväg tillgodose behovet av rening och fördröjning och skyfallshantering. Det här är alltså en stor skyfallspark där. Utom då den här permanenta dammen så är hela parken skålformad. Så att när det kommer ett större skyfall så finns det en resiliens för, alltså motståndskraft för att kunna omhänderta de här volymerna. Här är bilder då från när parken fick ett 25-årsregn på sig. Där man ser där, jag tror det är gräsande och lite svårt att se, sitter. Det är egentligen då en bänk på en brygga. Så att den bryggan är översvämmad men själva bänken sticker upp. Så man förstår att vattnet har stigit en viss nivå. Men då att gångvägarna är hyfsatta för att de ska kunna användas trots att det då har översvämmats. Sen med ännu större regn så kommer det kanske svämma över där också. Ska vi se. Och här är lite bilder från hur kyrkparken ser ut. Och hur vi då har jobbat med. Ja, med multifunktionella ytor, det är ju i högsta grad kyrkparken där det ryms lek, där det ryms biologisk mångfald. Här är mycket liksom bevarad vegetation och som sagt en permanent vattenyta. Ska vi se, så kommer vi till ett annat exempel som är Bergshamra dagvattendamm som vi fick Solna stadsmiljöpris för och där vi har samarbetat med VRS och Geomind. Och då gestaltat och projekterat tillsammans en dagvattendamm som ska då rena vattnet innan det når ut i Brunnsviken. Och där vi hade lite speciella förutsättningar i och med läget i nationalstadsparken. Ni som inte är från Stockholm kanske inte känner till, men det är ett område med höga gröna värden och kulturella värden som man behöver ta hänsyn till. Och här har vi då bilder från dagvattendammen i Bergshamra och även en våtmark som vi har också gestaltat och projekterat med stor hänsyn till groddjur som ligger 100 meter från. De ligger i anslutning till varandra. Så att här kan man då se, som sagt, som jag har pratat om tidigare, hur vi vill lyfta in många olika aspekter. Att det ska vara någonting som tillför någonting estetiskt i platsen. Någonstans där människor vill vistas. Och att man lyfter in även de ekologiska värdena, biologisk mångfald tillsammans med dagvattenhantering, rening, fördröjning och skyfallshantering. Ja, så att nu lämnar jag över till dig igen, Åsa. Nu hoppas jag att du har fått ordning på ljudet i buren bredvid min. Ja, precis. Jag hoppas det också. Stort tack. Och det här är ju verkligen någonting som jag tror alla märkt här, att det är någonting som ni brinner för och hela ekologigruppen brinner för. Och det är det viktigaste slutsummaret här är ju att vi behöver jobba med naturen och inte mot vatten. Mot den och liksom se det som det behövs ju finnas med i hela processen. Så är det ju verkligen. Och jag tror att många av er som är med idag har haft utmaningar eller testat själva eller gjort någon våtmark eller liknande. Och jag skulle jättegärna höra vilka frågor och sånt som finns hos er. Jag kan tänka mig att det har
Både liksom med all den inspiration och all den kunskap som ni har fått till er nu då, under nästan en timme, kan ibland liksom skapa mera frågor och funderingar. Så då finns ju vi verkligen här. Så nu ska vi se här. Vi har en fråga här. Jag skulle vilja fråga om växter. Vi har två nyanlagda dagvattendammar som har anlagt en gammal, gammal dränerad våtmark. Vi har problem med att dammarna växer igen med bredkaveldun. Något tips på vad man kan göra för att bekämpa bredkaveldun? Så, Mimmi, vill du? Jag som ska svara på det. Ja, jag hade också velat ha tips på det. Först och främst så är det väl att man får jobba med försök. Om man vill ha en öppen vattenyta, så om man kan få till ett djup på mer än 1,5 meter någonstans, för då undviker man både att kaveldun och vass växer igen. Och att man också, nu är jag kanske dåligt uppdaterad, men jag vet att tidigare om man då planterar in strandmattor och så vet jag att i vissa strandmattor tidigare så har det funnits kaveldun med. Och det vill man ju verkligen undvika, för det kommer ju in oavsett vad på egen hand. Så att dessvärre har jag väl inget supertips på det där. Försöka få till ordentligt vattendjup. Kontinuerlig skötsel så att man tar det årligen. Och att undvika plantera det från första början. För att, som sagt, jag har sett tidigare, nu kan jag inte svara säkert på, men jag har sett att det har funnits produkter på marknaden tidigare där man faktiskt får det med i färdiga strandmattor och så vidare. Och det är ju bra utifrån en träningssynpunkt, men det är ju mindre kul om man ser till andra hänseenden att ha kaveldun. Så det är väl tips. Det var det tipset. Men då undrar jag, Tette, tror jag här är en fråga till dig, en fråga som är så här att jag undrar hur vanligt det är att använda sig av pre- eller postdammar vid anläggning av våtmarker för att maxa sedimenteringen och kontrollen av den. Ska jag sätta upp, är ditt ljud inte på? Nu kan jag prata. Man kan kalla det för sedimentationsdammar, ja. Oftast när vi designar liksom våtmark, damm, så gör man så att liksom precis vid inloppet så lägger man en djuphåla som är rejält djup där det kan sedimentera. I den här Sandbyvåtmarken till exempel så anlade ju VA Syd en sedimenteringsdamm liksom först i det här systemet. Så det är jättebra, och de kommer ju att rensa den och ta hand om det här materialet. Så det är det också man får tänka på. Det beror ju väldigt mycket på vad man har för tillrinningsområde, hur mycket material som kommer ifrån det. Men vi brukar liksom tänka på det, och sen så gör man lite mindre djupa områden i andra delar av dammen eller våtmarken. Mm. Om det var svar på frågan så brukar vi göra så. Ibland har vi behövt återkomma och rensa också. Man märker att till exempel fosfor, för att hålla den näringsreningen igång så måste man ta bort det här fosforika sedimentet, för annars så börjar det släppa precis som det kan göra i en vanlig sjö. Så det är en sån här skötselsak som också kommer till våtmarker, dammar som anläggs i landsbygden. Så det är skötseln, det kommer vi till många gånger. Nu har vi en fråga också som kanske är till det också. Hur ser ni på anläggning versus restaurering av våtmarker? Alltså för nackdelar. Det kan vara många olika aspekter på det kanske. Ja. Man kan ju, alltså restaurering är ju då, det kan vara att det har varit en våtmark och är jordbruksmark idag. Det är en form av restaurering. Det kan vara att det är en halvblöt våtmark som är bevuxen och där man kan då ta bort vegetationen och höja vattenytan så att det inte blir liksom träd och så. Och vi har ju jobbat med sådana projekt, men det är liksom inte lätt att återskapa precis där det har varit. Mycket på grund av de här fördjupade vatten,
ytvattendelen. Det är ju så liksom att en, vad ska man säga, en våtmark som har bildats en gång. Gud vad svårt det var. Den är ju av naturen, så är det området platt. För det var så det bildades en gång när det byggdes på med torv eller organiskt material. Så att genom de områdena, man ska ha tur om man har något fall som man kan hämta vatten ifrån. Och oftast så är det så att dämmer man i ett sånt område så påverkar man. För det är flakt runt omkring också. Man påverkar jättemycket jordbruksmark. Vi har kollat på det i storskaligt och tittat på vad har vi haft gamla våtmarker och var går det att göra någonting. Så det är väl det kan absolut gå att restaurera, men att restaurera där man har bytt markanvändning så att säga på organogena jordar i jordbruksmarken där vi egentligen borde blötlägga dem ur klimatsynpunkt. Det är tyvärr rätt så svårt i praktiken. Mm. Mm. Det är väldigt svårt. Det är lite flera funderingar. Men sen är det jättemånga intressanta frågor. Vi kommer inte hinna svara på alla, utan det vi har tänkt göra är att vi kan nog svara på en del i ett blogginlägg på hemsidan. Men här var en att det är liksom hur lätt är det att kombinera alla olika intressen som rör skapandet av miljön. Här har vi pratat om. Och här är en som frågar då att det är liksom, är det verkligen en heltäckande lösning? För miljön när man kapar eller man försöker, utan att man hör olika yrkesgrupper eller liknande som känner att det är att expertis glöms bort. Och det handlar väl om den, liksom, hur mycket multifunktionalitet kan man få plats i en? Och det har vi resonerat med också här på ekologigruppen. Ska man få plats på en eller behöver man skapa flera olika? Det var ju inne på med det här att det fanns en vi bergsamlade där, en för grodor och en annan sidan av. Men du brinner ju för multifunktionaliteten och få in. Ja, och också du är inne på att det finns begränsningar. Och det är det jag tänker, som jag pratar om, att man måste prioritera vad är viktigast just på den här platsen. Och det blir ju ofta målkonflikter. Just groddjur är ju en sån som kan bli lite målkonflikt. Där man brukar skämta om att groddjur kan inte läsa skyltar. För att jag har varit med i projekt och där man tänker att man ska göra groddjursåtgärder på ett ställe och sen gör man en dagvattendamm på andra stället. För det är ju dumt om grodorna hamnar i dagvattendammen om man behöver slamsuga. Men de rör ju sig ändå till de öppna vattenytorna. Så absolut, alltså man behöver ju alltid prioritera och det finns ju begränsningar i det här med multifunktionellt. Man får inte plats med allting och det gäller ju att tänka vad är viktigast just på denna platsen och göra avvägningar. Så att, det var en väldigt bred fråga, för det var också någonting om expertis. Att få in all expertis. Eller man... Ja, och det tänker jag också är väldigt viktigt. Jag tänker att just det här med liksom sjöfall, klimatanpassning, dagvattenhantering är ju en fråga där vi behöver se det ur flera olika infallsvinklar och nyttja alla olika kompetenser, samarbeta och att det kommer in tidigt i processen, för då kan man ju sätta fingret på de här målkonflikterna redan från början och prioritera istället för att det kommer in i sluttampen och så får man blir det som det blir, utan att man då redan från början kan nysta i vad det är viktigast just på denna platsen. Platsspecifikt, tänker jag. Som alltid. Platsspecifikt, ja. Ja, vi har många fler. Nu satt jag upp den här stilen. Här ser ni i alla fall våra kontaktuppgifter. För vi har många andra frågor som både om man kan... Hur kommer man från alla dessa makadamdammar och hur man kombinerar vattenreningen med groddjur? Jag vet inte om ni vill kommentera det sista lite kort där med nickar. Jag bara nickar och höll med. Det är väl, det är väl verkligen det jag vill trycka på med det här multifunktionella. Nej, vi behöver inte bara liksom gräva gropar och fylla dem med makadam och säga att så, nu har vi fixat fördröjningen här. Utan verkligen det här att vi kan få in någonting som faktiskt tilltalar människor och också bidra med biologisk mångfald i våra landskap. Verkligen.
Så att, och jag tänker att där har vi landskapsarkitekter en roll att fylla för att vi kommer med de perspektiven också. Och kan lite om väldigt mycket. Som sagt, vi får ju ta hjälp av en massa andra kompetenser. Vi kan inte göra det här på egen hand, men jag tänker att vi har en roll att fylla. Mm. Ja. Tette, vill du säga några avslutande ord? Ja, nej, men att det är självklart att man än försöker skapa en plats för vatten, så finns det målkonflikter. Liksom att skapa nya vatten, det är ju som att dra en väg eller annan infrastruktur. Vi måste tänka på vatten som en ny sorts infrastruktur i landskapet. Och då finns det ju natur, det kan vara grodor, det kan vara flora, fauna. Det kan vara en sak som är väldigt jobbig i jordbrukslandskapen, och det är ju dikningsföretag. Att det finns mycket lagreglerat hur dikerna ska se ut, och då måste man till miljödomstolen omförhandla det. Vilket är en rätt så kämpig process. Så det är, vägen kan synas enkel. Jag brukar ofta tänka sådär liksom att det bästa med att anlägga våtmarker är när man kommer ut första gången och tycker att det är jätteenkelt, här fixar vi allting. Och sista gången när man kommer ut och besiktigar våtmarken. För vi brukar också vara med under hela entreprenaden och när svalorna flyger och fångar mygg och så vidare. Men den där perioden mitt emellan när man ska förhandla med 50-11 olika och samråda, och det dyker, det är liksom aldrig klart förrän det är klart. Det kan dyka upp vad som helst på vägen. Precis som i vilket infrastrukturprojekt som helst. Fast det här är lite små. Men man måste kämpa på. Det går. Det finns många bra exempel. Om det här Kävlingån så har det anlagts över 500 hektar våtmarker. Förvisso på 25 år, men det går. Så mycket. Och multifunktionalitet kan vi verkligen jobba vidare med. Jag tänker också på det här med bevattningsdammar till exempel, som vi behöver verkligen få till i landskapet nu. Och vi har gjort några sådana på sistone, och då, man kan jobba med flacka slänter och tänka på hur det ser ut när vattnet sjunker undan. Hålla kvar lite vatten i små laguner på insidan för insektsproduktion och groddjur och så vidare. Och sen så får markägaren använda resten av vattnet. Så att det går. Det behöver inte vara djupa kratrar vare sig inne i staden. Jag fattar inte varför man behöver använda makadam faktiskt. För så mycket erosion är det inte där. Utan det går jättebra med jord och så binder växterna sen. Så det där är nog bara någonting man har fått för sig. Så det är bara att göra revolution där, alla ni som jobbar med det. Det var väl jättebra. Man kan ju jobba med sten på ett snyggt vis också. Ja. Det var väl en väldigt bra slutkläm där. Ja, just att göra revolution. Och funderingar och frågor om ni stöter på problematik, så finns ju vi här och hjälper er gärna och guidar er. För här på Ekologigruppen finns det otroligt långt och många personer med lång erfarenhet av alla möjliga utmaningar som kan komma till. Så stort tack för alla ni som lyssnade. Det är jättespännande att höra, kul, och vi hann inte med alla frågorna, men som sagt så ska vi försöka besvara dem i ett blogginlägg och skicka ut, och vi kommer också lägga ut hela den här presentationen då på YouTube där också. De andra finns, det har varit en del frågor kring det. Ja, det finns, de tidigare webbinarierna finns också på YouTube, så sök på Ekologigruppen där.